Okej, jag har precis fått ett mejl från GeoGuessr. Jag har ju själv inte sett hur det här ser ut på hemsidan, men jag vill göra en live-reaktion när vi går in på GeoGuessr. För ja, jag har ju helt enkelt inte gjort det här. Jag ville få det på film. GeoGuessr, ja. Okej, nu trycker vi enter. Ser ni något som är sjukt? Vad sjukt! Ser inte sjukt ut. Verified user. Jag är alltså verifierad på GeoGuessr. Och alltså, ja, det ser för jävla vackert ut. Jag önskar bara att jag hade en annan bild. Men verified user, där har vi det. Det jag undrar över är om jag söker på mitt namn. Douglas Cooper. Då kommer inga results, men vi trycker search ändå. Så kollar vi på people. Okej. Då undrar jag, blir det så här för att jag är mig själv liksom? Det är klart jag inte kommer upp om jag söker på mig själv. Så det jag vill göra är, jag vill testa, vi gör ett nytt konto. Jag har gjort ett nytt konto nu. Det här är obviously ett gratis konto. Så det jag undrar över nu är, om jag söker på Douglas Cooper här, kommer ingenting upp. Intressant. Varför kommer jag inte upp? Okej, men en till fråga då är om jag söker på Eskköping. För det har jag faktiskt gjort en video på. Där ser vi Eskköping. Ja, det spelar egentligen ingen roll. Där har vi det, Douglas Cooper. Och så ser vi att jag är verifierad. Addis friend. Om ni är osäkra på om det är jag eller inte, oroa er inte. Det är en stor, det är en sån här verified, står det högst upp. Det jag tänkte att vi skulle göra idag är, vi ska helt enkelt spela lite GeoGuessr med min verified tick. Och jag vill spela de här som man faktiskt ser verifierade. För det roliga är att jag är inte så jävla bra på GeoGuessr. Hur många är det som har en checkmark i GeoGuessr? Jag vet ju typ så här, ja men de stora GeoGuessr-spelarna har ju förstås. Och nu är jag en utav dem när jag ska... Nej, men okej. Okay, så att jag tänker att vi kör country battles. Och sen testar vi lite distance battles. Som ni ser, jag har inte den bästa leveln. Och jag är inte bra på GeoGuessr jorden runt. Jag är bäst på Sverige, skulle jag säga. Så okej, okay, vi trycker play här. Och så kör vi igång. Okej, okay, så än så länge står det punkt, punkt, punkt. Så att det betyder ju ingenting. Här står det också punkt, punkt, punkt. Men om man håller på mina punkter, då står det verified user. Det gör det inte på de andra punkterna. Jag hoppas att när det här börjar så kommer det komma upp att jag är verified. Alltså att det blir liksom blått. Det ser ut som det. Jag är så taggad. Åh, titta! Alltså jag tycker att det här är så jävla kul. Jag älskar det här. Och jag älskar att jag bara, alltså i morse bara fick jag ett mail liksom från GeoGuessr bara, you are verified. Okej, okay, vi har en skylt här. Service a la comunidad Los Olivos. Okej, okay, vi har en taxi här. Det här är någonting som folk kanske vet om vad det är. Är det inte Chiles flagga? Nej, det var absolut inte Douglas. Är det någon som vet vad det är för flagga? Är det en flagga? Ska vi kolla om vi kan se någon flagga som ser ut så? Det här är någonting jag vill lära mig. Liksom alla flaggorna. Vad har folk gissat? Okej, Brasilien är det inte. Mexiko är det inte. Har någon Argentina, har någon Bolivia? Har någon sagt det? Ja, Chile har någon sagt. Peru har ingen sagt. Där har vi det. Men där är ju flaggan också. Vad fan. Jag tänkte väl. Eller är det flaggan? Vi går vidare till nästa runda. Och det är bara tre kvar. Alla som kollar på det här måste ju tro att jag är sjukt bra. Just för att jag är verifierad. Men jag hoppas att folk söker upp mig och bara, what? He's from Sweden? The best country on the earth? Ja, vi går vidare här. Nu är det svart. Det gör mig nervös. Men vi har en chans. Om man trycker på de här brukar man komma ut. Ja, okej. Okay. Vibes är fan Sverige. Så vi kör på det på en gång. För att jag tänker det är lika bra att bara köra det man tror. Alltså det vore ju, ja, vilket sätt att gå ut med Sverige. Titta där, jag vann. Jag tänker, alltså det där var en bra runda just för att sista var Sverige. Där har vi testat första gången med min verifierade GeoGuessr-profil. Kändes bra, vi kör igen. Och den här gången ska vi köra distance. Na, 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 na. Alltså okej, okay, jag tänker bara slå till. Det är lika bra att bara slå till. Jag tänker så här. Vi är jättelångt ifrån nu. Det spelar ingen roll. Första rundan. Det är bara en liksom... Typ ingen slår sig ut här. Säger han. Vi kan ju... Alltså, ja. Värsta fall. Jag vet inte. Jag tror inte... Jo, man kan bli utslagen. Okej. Okay. Intressant. Jag tror det löser sig. Eller ja, jag ska... Nu är jag väldigt... kockig här. Oj, nu är jag sist här. Ska jag slänga in en till? Det kanske är värt det. Eller kommer han göra något? Alltså, jag tycker att om man kan...
Alltså nu var jag ju hur långt som helst ifrån, men liksom vem bryr sig? Man kanske, folk kanske bryr sig. Jag vet inte, jag bryr mig inte. Okej, vi är i England. Men vilken stad är vi? Okej, vi är i London. Ja, jag hittar inte Victoria Street. Men... vi säger där. För det är nu jag tror att... eller okej, man kan åka ut från början. Titta där, okej, vi hittade... Homerton. Homerton. Ah. Zäta. Z-S. Vilka länder har Z-S? Alltså jag måste ju säga här. Okej, 430 km ifrån. Jag tycker att Polen är ganska svårt. Just för att det finns så mycket olika städer. Eller det är liksom man zoomar in en gång och så är det miljontals. Okej, vi var i Hungary. Där var vi. Okej. Jag är jättedålig på de här. Alltså Hungary, Polen. Jag är dålig på allting. Men Rio de Janeiro. Det är ganska lätt att hitta. Och där har vi det. Jag tänker bara gå all in. Och bara köra i centrum. Där kommer jag säga. Är det värt att göra en till gissning? Alltså jag vet inte. Det kan vara värt. Nej, det är inte värt det. Alltså så länge man är liksom i mitten någonstans så är det oftast lugnt. Även om, ja, jag vet inte. Det brukar vara lugnt. Okej, så vi var, ja, vi var här så lite utanför var jag. Men okej, lastbilar brukar alltid vara så jävla bra. Check. Det kan ju vara här, men det kan också vara någon helt annanstans. Jag tänker gissa där, och så får vi se vad som händer. Nej, vi håller oss till det där. Jag är glad med det där. Vi var, ja, lite högre upp. Okej, höger trafik. Här har vi något. Red de Cartus de Andalusia. Åh, jävlar. Okej, jag gissar på Spanien. Jag vet inte. Var var vi? Åh! Det där var väldigt sista sekunden gissning. Okej, det här känns som... det här... oj. Jag vill se vilken sida av vägen vi kör på. Vi kör på höger. Då är vi i USA. Washington Valley. Jag vet inte. Vi sätter den där. Där har vi det. Vi var i New York och jag var närmst, vill jag säga. Och nu är det bara tre kvar. Hur ska det här sluta? Alltså direkt vill jag bara... in och gissa Tel Aviv. Okej, let's go a bit closer. Typ här då. Okej, jag var fan över. Åh oh, nej, what? Okej, jag vet inte hur jag ska komma närmare. Jag bara sätter den i mitten. Okej, intressant. Så att alla är otroligt nära här. Vaff, det här är sjukt. Okej, vilken jäkla runda. Titta där. Vilken plot twist. Okej, jag har 10 gissningar. Så den här kommer jag bara gå loss. Typ där. Okej, vi är på andra sidan då. Typ här. Jag är närmare nu. Okej, vi är närmare. Typ här då. Nej, det är inte närmare. Då är vi högre upp. Typ här. Okej, där är närmare. Typ här då. Jag vill gissa Panama också. Uff. Nej, vi var så nära. Titta, titta vad nära. Ja, det var en bra runda. Men där avslutar vi den här videon. Tack för att ni har sett den. Jag hoppas ni gillar den. Om ni gjorde det, likea där nere. Och helt enkelt, I'm verified. Det är hela poängen med den här videon. Jag vill bara boosta om att jag är bäst. Nej, jag skojar. Kommentera något snällt så blir jag glad. Vi ses och hörs i nästa video. Hej då.